Vad heter teacher på svenska? Lärare. Lärarja? Vad i helvete pratar du om? Har du tappat förståndet helt? Håller du fortfarande på med den där jävla ja-grejen? Varje gång tar du något slumpmässigt engelskt ord, slänger på 2 bokstäver i slutet och hoppas att det på magisk väg blir svenska. Så funkar det inte, för i helvete. Det heter lärare. NANI?!